Nu ska vi utmana både rörlighet och styrka. Stina kommer göra hängbron. Och utgångspositionen för hängbron är handflatorna under axlarna och hälarna precis under knäna. Och som ni ser så hittar vi en horisontell linje här på bålen. Du kan gå bakåt och försöka få in rumpan mellan armarna. Och så kommer du tillbaka igen till utgångspositionen och trycker upp bålen. En gång till. Snyggt. En lite mer utmanande variant av den här är att man för ut ena benet rakt på det här sättet. Och så försöker man komma så långt som möjligt fast med ena benet nere i underlaget och det andra uppe. Jättebra. Snyggt.